Coronakarantänen dag 21. 3 veckor med trollerifilmer. Det här är lite knäppt. Jonathan, han bad mig om ett trix med mynt. Så jag tänkte testa någonting alldeles nytt. Det är ju såna här tider där man har tid. Då kanske man ska lära sig nya grejer. Vi ser. Här kör vi. Ett kinesiskt mynt som börjar i vänster hand. Och, nej, vänta. Nej, så är det inte. Utan myntet börjar i fickan, men det ska inte ni veta om. Nej. Nej, det börjar i handen. Så är det, just det. Det börjar i handen. Och det vi... Eller nej, vänta. Hur är det? Är det... Jag kommer inte ihåg. Jag tror... Nej, myntet börjar i fickan. Det börjar i fickan, fast ni vet inte om det. Och nej, det börjar i handen. Handen... Det är måndag, jag ber om ursäkt. Det börjar i handen. Nej, just det. Så här är det. Det börjar i bakfickan. I bakfickan har man ett mynt. Och nej, man har det i handen. Och så... Nej, fast jag kommer inte ihåg början. Slutet är i alla fall att det dyker upp ett större mynt. Det är slutet. Men mitten och början är lite oklart just nu. Så jag ska fortsätta... Jag vet inte... Ja, Arkadia heter jag. Det här är coronakarantänen. Här är slutet på ett trolleritrix. Man kan önska vad jag ska trolla med genom att skriva i kommentarerna här nedan. Jag vill att du ska trolla med en korv till exempel. Det är någon som har önskat. Marcus, jag ska jobba på det. Andra har önskat att jag ska trolla med min hund. Jag jobbar på det också. Jag jobbar på det, inte hon. Jättemycket faktiskt. Så skriv gärna en kommentar och så ses vi imorgon på nästa korkade avsnitt av Coronakarantänen 2020.